om julglädje kan mätas i antalet prydnadstomtar så är lyckan total hemma hos Rolf och Gumbritt i Lindome. Här snackar vi om drygt 6200 nissar av alla upptänkliga storlekar och modeller som det tar drygt 3 veckor att pynta upp i god tid innan julhelgen. Men trots det massiva myllret passerar inga surmulna tomtar över Petterssons tröskel. Ja, han ska ha fint ansikte. Han ska se snäll ut och fint ansikte och se glad ut, vi säger va. Så att han ser ut som en tomte och så har de röda dräkter och så. Så att den ska vara riktigt skägg ska han ha, liksom vi säger. Ja, det var bättre förr, anser Rolf, med lagom feta, glada och rödlätta jultomtar. Numera har idealen spårat ur totalt. Ja, om du går in i en affär idag, om du går in i de här prydnadsaffärerna som finns eller porslinsaffärer som finns, va? De är svarta och de är beige och de är gråa, så det är ju inte röda färger på dem längre. Och så är de långa, smala tomtar och det är mössor och med en näsa som sticker ut under. Om du går på Liseberg så ser du hur de ser ut, det är stickade ena, va? De ser ut som troll istället. Eller som sådana här vittringar eller vad de heter, eller sådana här typ Ronja Rövarsdotter, små pojkar ungefär, va? Men det är nog både nya modet med smala svarta nissar och den kolossala tomtemängden hemma i Lindome som gör att Pettersson slutat köpa. Förr kunde det bli över 300 nyförvärv till samlingen årligen i present till Gumbritt som fyller år i december. Och så när jag var liten fick jag någon tomte då och då, va. Och sen började jag samla på tomtar och då blev det bara mer och mer. För jag är inte lagom på någonting. Allt jag gör så är det mycket.